Jo, envoyez. Reposez. Repos. Jag åkte ju ner 79 då, i juni. Och sen var jag där i 9 år. Jag hade väl fått kontakt genom mitt jobb då med en som hade varit där nere förut. Och han sa det till mig att om du vill göra någonting häftigt så ska du åka dit ner. Då när man var yngre så vill man göra någonting av livet, va. Desertörernas helvetesskildringar. Blodiga äventyr i ökensanden. Spänning och skräck. Främlingslegionen lockar fortfarande många unga grabbar. Det gick ju bra på en dröm då, legion då, många år. Men jag sa det aldrig till någon då, för att hvis du säger att du ska värva dig i främlingslegion, okej, då blir du stämplad med en gång då. Du är gal i hodet då, tänker på sådana ting. Det är ju ett helvete på jord. Jag ville se vad det här var. Man har hört så mycket om det. Man har hört det ända sedan man var liten av legionen och främlingslegion. Så jag tänkte, det var det som drog i första hand. Jag ville se vad det var. Nej, jag var så besviken på svenska armén. Så en sak var väl att kunna visa dem att jag klarar mig utan svenska armén. Få en militär karriär här. Jag slutade i skolan. Då var jag 18 år, samma år som jag skulle fylla 19. Så ja, vad blev det sen? Ja, så jobbade jag på en fabrik, Perstorp AB, kan man känna till. Och så tyckte jag det var tråkigt där, enformigt. Så la det till staketlegionen. Jag gillar inte att ligga hemma på soffan och äta chips. Titta på TV. Det är ju inget liv. Jag vet inte. Det är kanske bara för att det är alldeles för enkelt att bo i Sverige. Man har inga problem. Liksom. Det finns alltid någon för att hjälpa en. Liksom. Finns det inte, om man jobbar man så finns det socialen, arbetslöshetskassan, allt det här. Va? Och vill man klara av någonting utan lära sig klara av någonting själv liksom, får man ta ett steg. Va? Jag tog ett steg och stack iväg. Att ta sig till ett främmande lands armé utan att kunna språket. Att skriva på ett 5-årskontrakt som inte går att bryta med tidningarnas helvetesskildringar i bakhuvudet kräver driftighet och en stark önskan att förändra sitt liv. Det finns ständigt mellan 40 och 50 svenskar i främlingslegionen. Av dem har förstås några gömt sig undan rättvisan med ny identitet. Men de allra flesta är vanliga grabbar som sett livet i Sverige som en enda lång tristess utan överraskningar. Som längtar efter att få visa sig duktiga och efter att kämpa för någonting på allvar. Många som kommer deserterar efter kort tid. Hård disciplin och strikta regler är särskilt svårt för skandinaver, säger man här. Det är lite av en upplevelse. Pröva det. Främlingslegionen är en del av den franska armén.
Utbildning sker i Castelnaudary, man har infanteri i Nîmes, pansartrupper i Orange, administrativt centrum i Aubagne och fallskärmsjägare i Calvi på Korsika. Ett regemente finns i franska Guyana. Man har bevakningsuppdrag i Tchad, i Djibouti och på Mayotte. På Mururoa-atollen kring de franska kärnvapensprängningarna utför man konstruktionsarbeten. Legionen ska kunna sättas in med kort varsel och försvara franska intressen var helst det behövs. Det här är ju en yrkesarmé, va? En professionell yrkesarmé som har existerat i drygt 155 år. Den har ju väldigt stora och vida traditioner. Och det är många olika nationaliteter i den här styrkan som består av 8000 idag drygt. Främlingslegionen är till en viss aspekt en legoarmé i och med att den värvar folk från andra länder. Men de existerar på samma villkor som den franska reguljärarmén. Det är ingenting som skiljer i lagar och förordningar. Service de garde du 7 au 8 octobre 1989, rassemblé. Unité de service. La deuxième compagnie de 4 De har ju så att säga tre olika kast. Först har du vanliga soldater, underofficerare och officerare. Och man har i stort sett inte någon rätt att umgås sinsemellan. Va? Är man underofficer så umgås man bara med underofficerarna. Officerarna umgås ju aldrig med några andra än officerarna. The hierarchy and the discipline belong to the institution. We do not believe that there is a hierarchy among men. Men are all equal in front of God, you know. But there is a hierarchy in the institution. A hierarchy of function, not a hierarchy of men. Voilà du boudin, voilà du boudin, voilà du boudin. Här kommer de inte med några silverfat, en sak är säker. Här får man ta för sig det man... Om det är något man vill ha, då får man jobba för det. Det finns väldigt strikta regler. Alla regler som finns, det är benhårt. Alltså det är inte som hemma, är det väldigt tugbart allting. Man kan gå väldigt... Gränserna är väldigt diffusa, kan man säga. Man kan gå väldigt långt utan att egentligen åka dit. Men här är det svart eller vitt och pang. Det smäller om man överskrider gränsen. We receive young men coming from all over the world. So we will not receive this type of discipline from this country and this type of discipline from this other country. So we have the discipline of the Legion, a frame, a tradition, which is a certain way to behave, a certain way to give the orders, a certain way to answer to a question, a certain way to salute, a certain way to march, a certain way to present themselves to somebody. This formal discipline is a sort of game, sort of game we play. But through this formal discipline, we teach the way to behave to the family. So we have the same references. So we have all the same references. Varje vecka anländer 100 till 150 nya som har skrivit på sina kontrakt på något av legionens rekryteringskontor. De ska nu gå igenom ett par veckors noggranna undersökningar innan de får veta om de blivit antagna. Dit kommer folk från hela världen. För östeuropeer har det varit en väg att ta sig till väst. Efter några år som skötsam legionär kan man få fransk medborgarskap med samma sociala rättigheter som en vanlig fransman. Alla civila ägodelar lämnas in. Från och med nu har man bara plånboken kvar av sitt förra liv. Att träda in i legionen skulle kunna jämföras med att gå i kloster. Hela dygnet är vikt åt legionen. Under det första halvåret har man ingen permission, kan inte ringa eller göra något på egen hand. Man ska göras om till soldat och kollektiv varelse. Vous êtes venu ici volontairement. Personne vous avez forcé de signer un contrat et personne vous avez forcé de venir ici. Vous avez signé une déclaration, donc vous êtes engagé à servir à la Légion étrangère avec honneur et fidélité. Et de suivre la Légion partout où elle juge nécessaire de vous envoyer et de vous engager. Cet contrat et cette déclaration... Les gens qui se droguent, par exemple, on n'en veut pas. Il y a d'autres choses? Des gens qui auraient commis des délits de droit commun ou même d'autres délits trop graves. De façon à ce qu'ils ne contaminent pas les autres et qu'on ne serve pas de refuge, si vous voulez, à des gens qui n'en valent pas la peine. On veut bien être une possibilité de rachat pour certains candidats qui sont dans des phases difficiles. Hein. Dans la jeunesse actuelle, il y a beaucoup de gens qui sont un peu déboussolés, qui ne savent pas
ou bien où sont les repères. On veut bien leur servir de guide et de rail, mais pas avec n'importe qui, si vous voulez. What was you doing in America? I was a financial counselor before I left. Financial counselor? What sort of counselor? Stockbroker, life insurance, mutual. Travailler à la bourse. La bourse? Tu gagnes de l'argent? Beaucoup d'argent? Was earning a lot of money? Yeah, it's good money. Il a fait son service national aux États-Unis, mais c'est une armée de métier aux États-Unis. You've done your military service in America? Oui, yes. You was volunteer for this, or yes? Yes. Oh, you was volunteer for it? Yes, United States Marine Corps. Vous avez aimé la vie dans le Marines? You liked it in the army? In the Marines? Yes. Et pourquoi tu es parti? Why did you leave the army? I thought I'd give civilian life a try, see what it was like. De vet precis allting om henne, det kan man säga. Och redan innan så vet de väldigt mycket, för de ringer hem och kollar. Så man hade en uppfattning, de visste allt. Många löständer, morfall och inne med. Och de visste allt. Och det var... Så man kan inte dölja någonting. Och de som kommer hit då, som sagt, får vara, det är för de ofta har några problem. Som de har gjort någonting dumt kanske, de har råkat ut för någonting. Och de har börjat ett nytt liv och de ser då chansen i legionen, då kan de börja ett nytt liv, de kan göra en karriär. Och det är sant som de säger, att legionen, de ger dem en ny identitet och de ger dem ett nytt namn och allting. Och ger dem då en chans att börja om på nytt då. Jag vet inte, jag ska säga, jag vet inte om det är något fel i det. Jag tycker att det är faktiskt ett bra system. För de som kommer då, de är oftast villiga att ångra sig liksom, och de börjar om på ny kula och göra sitt bästa igen. Jag måste säga att jag tycker det är ett bra system. Amokamba. Nyklippta och godkända, färdiga att skickas till Castelnaudary för utbildning. För många blir det de värsta 4-5 månaderna någonsin. Några kommer att desertera. Första tiden tillbringas på en ensligt belägen bondgård där yttre tryck från befälen och primitivt liv ska skapa broderskap och solidaritet inom gruppen. Här möter de för första gången legionen på riktigt. Man ska tänka sig för innan man tar beslutet. Det är en helt annan värld än vad det har varit i Sverige. Det är inte det fysiska som är det svåraste under instruktionen. Det är att hålla moralen uppe hela tiden och fortsätta hela tiden. Det är mycket som är svårt. Speciellt när man inte kunde språket i början. Det får jag väl säga då, att det var det som var svårast. I början när man inte kunde språket och de gapar och skriker hela tiden, befälen och man förstår inte ett ord. De försöker bryta ner dig och se hur mycket du vill vara här, va. Det är ju städning, morgon, middag, kväll, jämt. Allons! Oui, Mustafa. Remets-toi en place tout de suite. Aligne-toi. Remets-toi en place. Attention, hein. La position des mains au garde à vous. Les mains. Là. À gauche. Droite. Oh. C'est bien? Quand le chef il dit à gauche, droite, on bouge pas, on reste au garde à vous. Vous compris? À gauche. Gauche. À droite.
Avancez normalement, avancez tout droit, avancez tout droit. Ja, så känner farmen är ett lite speciellt kapitel. Man kommer nog till en bondgård där lever alla tillsammans. Man måste lära sig att alla måste hjälpa till och vara med i jobbet. Det är den första chocken kan man säga. Bien entendu, tous les sacs de couchage sont tous compris? Compris? Oui. Voilà. Tout doit être aligné correctement. C'est-à-dire ça doit être aligné avec ça. Et ça doit être aligné comme ça. Compris? Oui. Voilà. Du bout là-bas, retourne là-bas. Allez, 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 allez. Arrête-toi. Hop, hop, go. Décalé jusqu'à cet armoire. Allez, allez. Les manches, ça vient pas ici, ni là. C'est au milieu. 4 doigts, 4 doigts. Compris? Oui, chef. La veste, elle est ouverte. On commence à prendre la veste et on replie en dessous. Compris? Oui, chef. Oui, chef. On pousse vers l'arrière et on ficelle. Det är de här fruktade busarna då från fotbollsarenorna runt om i Europa som kommer hit. Jag skrattar varje gång jag läser här tidningen då, för att då kommer de hit och där är de genast tama som lamm. Så det är roligt att se hur en människa kan förändras liksom. Men här så har de ingen chans liksom, för här har de då hela systemet över sig och de blir genast lite mindre kan man säga. Je suis le légionnaire Grouel. Je suis le légionnaire Mustafa. Ok, Maurice? Je suis légionnaire Maurice. Voilà. Je suis légionnaire Fish. Tout le monde, vous êtes les légionnaires de la première section. D'accord? Vous êtes la légionnaire première section. Les légionnaires de la première section. Vous êtes les légionnaires de la section. Voilà, c'est bien. C'est toi, Adamski. Vous êtes le légionnaire de la première section. Vous êtes le légionnaire de la première section. Vous êtes de la légionnaire de la première section. Vous êtes les légionnaires de la première section. Did you speak French before? No, not a word. I've done French for 3 years at school, and when I come here, it just my mind was blank. Because like, I wasn't... At school I didn't really like school, but here I come here because I wanted to. It's a different story, like when you want to do something and you want to get on. It's no good coming in half-heartedly. You've got to give it all you've got. It's not like an everyday thing. Like, it's a big step. 5 years. So you've got to really know deep down that you are going to do it. I'm from Ireland. I'm just out of school. Finished school last year. I was just working part-time in a bar. So I decided to come here. I was a chef for the last 3 years back in Ireland. Found it very boring. So I quit the job to come here. Du hadde korporalene rundt deg hele tiden, og stadig skulle ha deg til å gjøre ting. Uansett hva det var, så fant de på noe. Og hvis det ikke var noe å gjøre, så var det noe trening, push-ups, så det var stå på døgnet rundt, og du fikk aldri... Du hadde aldri 5 minutter for deg selv? Nei, du var alltid redde for det du gjorde. Du måtte hele tiden passe på hva du gjorde, for du hadde de rundt deg hele tiden, og det er vel det som får de fleste til av de som deserterer der. Så det går for mye inn på det. Du er nervøs hele tiden. Du er pissenervøs hele tiden. Bare tenker på hva blir det neste. En gang for eksempel på farmen der så fikk jeg beskjed om å gå og hente en gryte med mat og kom tilbake oss med en svær spade. Du forstod ingenting da. Men, Vad hände då? Nei, det var bare i posisjon å begynne å pumpe det. Det var armhevinger det. Det er vanlige da.
måten du blir avstraffa på, er kan du si, sportslig. Da. Ja. Så egentlig så gjør det godt, men du blir litt forbanna mens du holder på med avstraffelsen, for du mener det er gjerne ikke rett. Men egentlig så er det godt. Du kommer i bedre form av det. Da. Det er jo en del av det at du skal stadig være i god form og sånn. Men det er mange som tenker seg så at du blir straffa, du blir slått og sparka og sånt. Det er heller sjelden. Da. Il faut chaque année plus. La Légion étrangère, elle marche 88 pas minutes. C'est doucement et en même temps c'est lourd. C'est un chant de guerrier. Connaissez-vous ces hommes qui marchent là-bas? Vous comprenez? On roule sa caisse, on monte sur une tue. Connaissez. Ah, ça. Connaissez-vous ces hommes qui marchent là-bas? Écoutez un peu la chanson de leur pas. Elle vous dit qu'ils ont marché bien des routes. Et ça, c'est vrai. Il n'y a aucun doute. De bryter deg ned, de får vekk alt den sivile driten i deg, i tankene dine, og de skal bygge deg opp som en legionær, og skal jeg si det? Du skal bygges opp til å tåle mye dritt, da. Og det er vel det hele opplegget på rekrutten går ut på, også at du skal tåle å kunne ta mye dritt. Ok, det var et helvete, og det finnes jo de dagene her også da, at det er et helvete. Men jeg angrer ikke på det da. For du får en stolthetsfølelse i deg da, av å være legionær da. Og det er noe utenom det vanlige da. I det sivile livet så var en lat og gjerne ikke brydde seg, men her blir du presset til det ytterste. Og det har hele tiden vært mitt ønske å få kjempe for noe og stå på det. Stå på. Hé, Timmy, comme la dernière fois. L'appui joue. La fenêtre d'éjection. Répète. La fenêtre d'éjection. C'est pas la fenêtre, c'est la fenêtre. La fenêtre d'éjection. La fenêtre. La fenêtre. C'est pas fille, c'est fait. C'est fenêtre. 7. Lève-la-tête là-bas, lève-la-tête. 13. 14. 15. 16. 17. Jag tror att alla som är här, de känner det. Att det är lite mer allvar här. För hemma så där har man nog värnplikten. Det är någonting som man måste göra, som man måste gå igenom för de flesta. Det är inte så att det är allvar. Det här med krig i Sverige, det hände någon gång för, jag tror det var 170 år sedan. Senast. Och sen dess så har det inte varit. Men i Främlingslegionen så det är inte så länge sedan. Och det kan när som helst blåsa upp igen. Och för den sakens skull så tror jag alla tar träningen mycket mer på allvar. Om du skulle bli kommenderad ut i krig, vad skulle du tänka då? Ja. Jag tror inte att jag tror inte jag kan svara på vad jag skulle tänka. Men jag vet att jag skulle följa med. Det har jag sett på för att göra. Och det är kanske en av de här sakerna som är svårt att förklara för mamma och pappa och vänner hemma då, att om det då en dag blir krig så skulle jag faktiskt vara med. Jag har skrivit på det, jag får betalt för det här. Jag skulle vara med och slåss. Och det skulle jag göra. Även om man skulle säkert många tankar i huvudet, men jag var tvungen att följa med, självklart. Ja. Hemma så vet jag det är många kompisar som säger att blir det krig så då kommer inte jag till uppsamlingsplatsen. Så jag tror det är inte någon som skulle få en tanke i huvudet här. Jag har åkt upp den jävla.
Debout. Dégoupillez. Lancez. Bougez. Debout. Assaut. Självmordsattacken kallas det för. Den är väldigt effektiv, men den är inte skadefri. Den är farlig att göra. Så det ska gå blixtsnabbt. Det är bara att rusa rätt fram. Hej, ni var der. Afslut! Bare syg! At jeg har været dansk her, og der træner vi krigen, uden at sådan set at prøve det. Og så har jeg altid ønsket at prøve det i virkeligheden. Altså, der er potentiel risiko for at gå i krig, ikke? Og det er der ikke i Danmark. Det vil sige, at du træner reelt, ikke? Du træner fordi du ved, at senere, der skal du til Tchad, for eksempel, ikke? Det gør du ikke i Danmark. Der træner du sådan set, uden at vide, hvornår der sker noget. Der er peur! N'aie pas peur du mur! Respire! Allez, mon petit bouffe! Mange le mur! Monte, tire! On baisse tout ça! Bon esti en avant! Bon esti en avant! Bouffle! On commence tout de suite! Allez! Bouffle! Passe! Okej! Ja, mon esti, on commence! Har du varit i riktig strid? Har du dödat någon till exempel? Nej, det har jag inte gjort, ärligt talat. Men jag har varit i zoner där det har pågått en massa oroligheter. Som då i Centralafrika 1980 då efter Bokassa. Det var rätt oroligt, men det var inget direkt krig. Utan där var man ju mer som en bevakningsstyrka om att hålla läget under kontroll. Sen då 84 då, det var ju kriget i Tchad och inbördeskriget i Tchad. Där också höll man sig som det var liksom bevakningsstyrka. Man var på vissa platser och höll kontroll. Leif var sergeant och fallskärmsjägare, ofta ute på uppdrag. Men Bernt får spela tuba i 5 år. Han som åkte till legionen för att han blev missnöjd med placeringen vid mönstringen hemma. Jag kunde spela när jag kom ner hit. Då frågade om jag ville komma med musikplutonen. Nu på våren så började det dra sig ihop. Man åker runt hela veckorna och spelar på olika parader. Och Frankrike är ett annat land för det är mycket mer parader. De ser upp på militären på ett helt annat sätt än i Sverige. Ja, då, ibland undrar man vad man gör här när man kan vara hemma i Sveriges civiliserat land. Jag ska hem nu på fredag till Sverige. Permission. Får inte egentligen. Det blir så i alla fall. Kan man göra det i smyg alltså? Ja, men de vet om det. De fattar ju det. De är likadana själva när de vill lägga ner. De som har kommit upp sig. När man har permission och går ner till stan och får se en svensk bil, då springer man fram och klappar på bilen och skriker på svenska. Och turisterna ser helt frånvaro, förstår ingenting. Nej, det är svårt att förstå. Nej, jag är ner till franska Guyana. Det regementet som jag var på där var en uppgift att vakta Ariane. Ja, min bästa kompis ligger på sjukhus för tillfället. Jag är också en svensk. Han fick visst paludism. En tropisk sjukdom. Fick det där nere i Guyana. Han var med mig där nere. Kom tillbaka. Hoppas inte jag får det heller. Det kan ta lång tid. Ja, det visar sig. Franska Guyana, Frankrikes forna koloni för straffångar. Hit kom 60 000 fångar under 100 år. Fångar som byggde vägen ut med kusten eller vidare befordrades till Djävulsön. Sista fångarna sändes tillbaka till Frankrike 1953. Resterna av uppsamlingslägret i Saint-Laurent äts långsamt upp av djungel. Nu lever flyktingar från Surinam i de gamla cellerna.
De senaste 10 åren har Guyana fått stor betydelse sedan man uppfört ett rymdcentrum i Kourou. Landets läge vid ekvatorn gör det ekonomiskt fördelaktigt att skjuta upp raketer härifrån. Ah oui, le centre spatial guyanais fait que la Guyane devient un territoire important, non seulement pour la France, mais également pour l'Europe, puisque l'Agence spatiale européenne assure les lancements de la fusée Ariane depuis Kourou. Huvuduppdraget är att sköta bevakningen kring raketbasen Ariane. Den som tänkt sig äventyr i djungeln finner det troligen föga glamoröst att bevaka raketen bland myggorna. Well, this regiment shouldn't be here, huh? Shouldn't be in Guyana. Guarding a rocket. Why? Well, the Legion, for example, I was in the Rep before. They're on alert all the time for war. See, there's could be any problems in Africa, in ancient colonies of France. They're going to be there. They're going to be in there first. Deuxième Rep, Deuxième Army, all the Legion regiments in France. This is the one Legion regiment with the most decorated, and it's stuck here for 2 years. The regiment is stuck here. It's not going to move. You understand? If there is going to be any problems, it's going to stay here guarding a rocket. Understand? So, kind of plays on your mind a bit, you know. Ja, Guyana är tråkigt. Det är det. Det är bara tråkigt, Guyana. Det er jo en opgave, som er blevet tillagt, en militær opgave, som der skal løses. Og der kan man jo ikke sige, at jeg har lige lyst til at se det, eller jeg har lyst til at se det. Det er jo fastlagt, hvad man skal se, eller hvad man ikke skal se. 2 år Guyana, va? Det går mig på nerverna. Det kunde ha varit Djibouti, jag har ingenting sagt om det. Får tycka om vatten liksom för att leva här. Det har varit en groda så det har varit bra. Regementet bygger nya vägar i den mån klimatet gör det möjligt. I regnperioderna står allt stilla. Man får ägna sig åt reparationer. En kort tid på sommaren är marken torr, men då kommer hettan istället. Ingenting torkar i det fuktiga klimatet. Klockorna stannar, teknisk utrustning möglar. Också tiden står stilla. Några barer och 40 brasilianskor är allt som finns på fritiden. Men det finns de som får ge sig ut på uppdrag. Bon, vous allez faire une belle aventure qui est la recherche de la borne numéro 7. J'espère pour vous que vous remplirez la mission qui est de la trouver. Initialement, j'avais l'intention de faire 1 semaine avec vous, mais la visite du général Lecor m'empêche de venir marcher avec vous. Mais enfin, je vous envie. Vous êtes certainement mieux en forêt qu'au quartier. À droite. D'accord, la compagnie. En avant. 1, 2, Il s'agit également, dans les missions à caractère opérationnel, d'assurer la présence française sur les frontières de ce département, frontière avec le Brésil, frontière avec le Suriname, et également manifester la présence de la France dans ce département qui est sous-peuplé à l'intérieur du département. En sån här expedition kräver noggranna förberedelser. Deltagarna försvinner in i djungeln i 4 veckor. Man ska ta sig upp för gränsfloden Oyapock så långt det är möjligt i såna här piroger. Till hjälp har man inhemska pirogförare som känner flodens strömmar och farligheter. 2 indianbyar uppåt floden är det enda mänskliga liv man kommer att stöta på.
Envoie, mec! Non, là. On laisse là, là. Ben, laisse le dernier là, ramène l'autre là. Ça va? Tiens, il est là. On va progresser en pirogue sur le fleuve. On va direction de Trois-Sauts. Et puis bon, à partir de Trois-Sauts, on va passer les Trois-Sauts. On va jusqu'à un camp de base. Et de là, de ce camp de base, on partira à pied jusqu'à Borne 7. Mais la borne, elle existe. Hein. Parce qu'avec la forêt qui a poussé ces derniers temps, depuis 84, elle n'a pas été faite. Donc il doit y avoir la forêt partout. On va la chercher si on la trouve pas. Il faut qu'on la trouve. C'est sûr qu'on on va la trouver cette borne. Bah, les arbres, toujours les arbres. Des rochers, des petits pitons. Ah, c'est assez divers, le terrain est assez divers ici. Chaque légionnaire est conscient de ce qu'il va faire, hein. Il faut qu'il fasse attention, hein, parce que c'est lui-même qui emmène sa vie. S'il ne fait pas attention, c'est vite fait. Hein. Ici, il n'y a pas de droit à l'erreur. Voilà. Et l'endrier. Ok, déjà mettez-vous cette. Packningen innehåller dagsransoner med mat för en månad. Bensin, extra motorer till båtarna, sprängämnen, ammunition, machetes och motorsågar. Allt inpackat i plast mot räta. C'est bon. Garcia, 3, 4, 5, 6. Extra kläder har man däremot inte. Det är ingen idé att byta. Man är ständigt blöt ändå av regn, svett och vadande i vatten. Var och en förlorar 10 kilo i vikt under expeditionen. För att klara den svåra uppgiften har man tränat i Regina, legionens centrum för djungelträning. Hit kommer också USAs marinkår och liknande specialstyrkor på träning. Ja, det finns bara. Det är en god del slangar som svämmar runt. Sen ska passa sig för hela vägen. Och speciellt när du går in i älvbredden att du kan möta på slangar där. Men det är att svämma mot strömmen, det är helt säkert. Så du ska vara en god svämmare här. Det är våldsamt viktigt för du kryssar stadigt älvor och bäckar, så du måste vara en god svämmare. Träningen innehåller mest kollektiva övningar. Här räcker det inte med några enstaka topprestationer, utan alla ska över floden. Alla ska ta sig fram till målet. Under strapatser och svårigheter växer kamratskapet och sammanhållningen. Det är den gemenskapen som man har svårast att leva utan när man har avslutat sitt kontrakt och försöker komma tillbaka till ett civilt liv. Ett bekant ansikte i kön på regementets lönekontor. Och ett till. 2 förväntansfulla nyanlända, nyss färdiga med grundutbildningen i Frankrike. De har ännu inte tröttnat på att vakta raketen eller på att besöka brasilianskorna kring regementet.
Les Générations ska vara så som man vill. Le tour repos, à tout à l'heure. Tout à l'heure. Tu viens de l'instruction, toi aussi. Tu viens de Castelnaudary. Oui. Tu parles bien. Tu parles français. Petit peu, moi, compris encore d'un parler maintenant. Je vais parler tout doucement. Oui. Si tu ne comprends pas, oui. Tu me dis. Oui. Tu as fait une bonne instruction. Everything here can kill you. The grass, everything. It's just dangerous. No, they said just to watch out. The animals, or some of the animals are dangerous. There's a small white one you have to watch out for. An Espanol, it's called. It lays eggs in your skin. So it leaves track scars. So that's the worst one. The serpents. The serpents, they just look like regular vines. They can very dangerous. And also diseases. The cedar is very common here. Just watch out there. When you hear that, do you regret coming here? Nah. It should be fun. I'm looking forward to everything. No regrets at all. A lot of people deserted at Castel and they ended up in prison. Which, you know, I mean, it's their own fault. As long as you keep your nose clean, you're never going to have trouble with prison here. Now, looking back on it, no, it wasn't that bad. You know, after you do it, you don't think of it as being difficult. It's all how easy because you've done it. So it can't be that difficult. Le 3e régiment étranger d'infanterie est un des 2 régiments les plus décorés de l'armée française, comme en témoignent les 3 fourragères qui viennent de vous être remises. Vous êtes désormais héritier de la gloire du régiment. Ces 3 fourragères représentent plus de 3000 morts au combat. Ne l'oubliez jamais, lorsque vous sortirez en permission, vous devrez faire honneur à votre képi blanc et à ces 3 fourragères. Jeg har jo en jente hjemme i Norge, da, så jeg har veldig lyst til å treffe igjen. Da. Men jeg venter 5 år, da. Så får vi heller se. Hver jente du treffer ut på stallen, da, hver eneste en, det er prostituert. Da. Og etter som jeg forstår, så er det vel mer AIDS her i det lille landet her enn hva det er i hele Frankrike. Det florerer her. Så du må stadig gå med det i tankene og passe deg for det. Du må passe deg for at her er faren for at så du sier at du kan klikke her oppe. Da. Det er vel mye at det er en god del narkotika ute og går. Da. Är man klyftig så sparar man pengar, snålar som en smålänning. Eller också så köper man tjänster utav damerna där borta, dricker, köper souvenirer. För man kan ju inte umgås med de civila. Så blir det med horor man går ut liksom. Det är väl allt man gör här. I Frankrike så det spelar ingen roll. Det finns ju fruntimmer, här finns inte så många. Och de få som finns, för liksom, om 2 år så åker man, va? Det spelar ingen roll. Det är ingen idé att haka på. Va? Nej, nu vil jeg også på mine 5 år, så vil jeg gøre mig mine tanker om, hvad jeg vil, når jeg kommer hjem. Selvfølgelig har jeg nogle idéer om, at når jeg kommer hjem, så er jeg 24 år gammel, og så burde jeg nok også komme i gang med en uddannelse. Plus at jeg nok også skal have fundet mig en pige. Åka tillbaka eller få åka skidor. Va? Det är väl allt. Sen sommaren. Ja, jag har ju 2 systrar, en bror där borta, va? Men det är allt jag som familj, va? Släkt. Va? Men liksom, jag saknar inte dem, de saknar inte mig då, så det är ju sak samma. Va? Jag har ingenting där borta. Allt jag hade jag lämnat bakom och började på ny kula. Har du ångrat det någon gång? Det fanns väl tillfällen man ångrade sig, va?
har jag kommit så här långt nu, liksom fortsätter jag just då till slutet. Jag gör min tid ut. Pension. Jag började tänka väldigt mycket de sista åren på att mina bekanta och min familj allra helst, det kan jag bara inte offra för det jag gör. Så att jag bestämde mig då efter 7-8 år, det sista kontraktet som var 3 år, att det här är det sista kontraktet jag gör, sen åker jag hem. Men att komma hem efter så lång tid och anpassa sig till civilt liv är mycket svårt. Erfarenhet från Främlingslegionen räknas inte precis som en merit i Sverige, snarare tvärtom. Det finns ingen att dela upplevelserna med. Den här gruppen svenska veteraner möts i Stockholm varannan månad kring sitt gemensamma förflutna. Nu har de rest till Aubagne för att fira Cameron, legionens stora högtidsdag. Det är enda gången om året som legionen öppnar grindarna för allmänheten. Leif stannade hemma. Han längtade tillbaka alldeles för mycket för att våga åka ner. Jag behöver få distans till det som jag bröt med. Och jag tycker det är alldeles för nära. Är du rädd för att du skulle bli kvar där nere om du åkte ner? Ja, jag har ju ingenting här hemma. Inte ett skit. Det är lång tid efteråt. Jag har inte slutat än att tänka på de kompisar man hade där nere. Det är väldigt svårt. Man vaknar ju varje morgon och så tror man ska träffa dem, så gör man inte det. De är inte kvar liksom. Det är ju rena skräckupplevelsen egentligen. Sånt som man har inte tänkt på överhuvudtaget förut. Faktiskt. Bernts föräldrar har också kommit till Aubagne för att försöka få tillfälle att träffa Bernt under Cameron. Är allt bra? Allting är mycket bra. Det blev lite strul med lägenheten. Nej, det är roligt att se dig. Jag träffade mina föräldrar efter 16 år. Ja, jag lyckades dra hit dem. Ja. Det var skoj. Ja, på min tid fanns ingen möjlighet för föräldrarna att åka ner inte. Nej. Tänk om man vore ung. Idag åker alla ungdomar till Australien. Det är trenden. Ja, det är trenden. Ja, idag va? Han har 1 år kvar på gymnasiet. Han har alla möjligheter till väldigt fin karriär i Sverige. Jag tror på fred. Min lilla protest var att gå in i Svenska fred när Bernt åkte. För att min själ skulle må bra. Ja. Det finns de som börjar vid 17 om föräldrarna skriver på. Det har vi aldrig gjort. Det skulle alla ha gjort, nej. En tid senare deserterade Bernt. Han åkte till Sverige under en permission och återvände aldrig till tuvan i legionen.